Tjena hoppa av dig, välkomna till en helt ny video på kanalen. Det är Cypher och välkomna ska ni vara till min första tierlist här på kanalen. Då jag ska ranka fotbollsspelare, alltså vem som är the goat, vem som är bäst, so good, good eller normal. Och vi, och ja, och jag tänker utgå från, alltså när han var i de här lagen och det är liksom året. Så jag tänker utgå från det. Och vidare, alltså vad jag tycker, ja, alltså helt enkelt från när de var i lagen som de är, som ni ser här på skärmen. Så, vi ska bara börja nu. Första spelaren är Sergio Aguero som var jävligt bra i Manchester City. Jag är själv inte ett Manchester City-fan. Jag är hemma på Liverpool där det är Mané och Van Dijk. Inte Sala, vilket är märkligt, men... Och jag kommer sätta Aguero på... Jag kommer sätta honom på so good. Han var inte bäst. Eller han, alltså han gjorde jättemånga mål. Men sen med Henry Sorlien, han gick till Barcelona nu. För jag tror han gick i januari typ. Och där han fick ett hjärtproblem. Och då kunde han inte fortsätta spela. Så det är så, so good. Var, alltså han var det. Och sen har vi Jan Oblak som är bara, som jag tycker också är så god. Han är faktiskt väldigt bra. Han är faktiskt en av bästa målvakterna, tycker jag. Vet du det? Och vet du det? Ja, jag tycker att det kommer nog ganska många som är så god. Och tänk inte att, vet du det, bara för att... Och jag tänker... Ni kommer säkert känna mig sätta vad jag tyckte upp. Men det var min åsikt. Ni kan inte så här, säga emot så här, bara för att jag är Liverpool-fan. Det är inte därför. Det är bara så min åsikt är. Så bara förvarning. Okej. Okay. Godin, alltså. Det var länge sedan såg hon att spela. Han var faktiskt... Han var bra. Han var... Alltså jag har inte sett honom spela så mycket. Men var han bättre? Alltså ja, han var bra. Sergio Ramos, han var väldigt bra, men alltså jag gillar inte honom så mycket för han var väldigt aggressiv. Alltså han är bra mittback, men han skulle vara där, men han får faktiskt gå ner på good. Säg inte emot min åsikt, det var jag tycker. Om han inte skulle gjort som han gjorde mot Salah 2018, jag släppte, då skulle han komma lite högre. Nästa är Lionel Messi och han är GOAT. Ingen snack. Sen har vi Ronaldo och han är bäst. Han är på bäst. Sen har vi David De Gea som nu är normal. Men han var faktiskt ganska bra. Men han var inte bättre än Godin, tror jag. Icardi var väl ganska bra Inter, så han får vara på... Ja, han får vara där. I Chelsea var han bäst. Paul Pogba, han har faktiskt haft sina år. Ja, bra. Så bra. Och om ni är där. Någon som är längst fram här. Om det är många. Det är den som jag tycker är bäst. Nästa är Luka Modric. Han är faktiskt... ganska så bra. Så jag, ja. Son, han... Och så tycker han är jättebra. Han är bäst. Han får vara där. Navas då tycker jag han är helt okej, okay, I guess. Royce var faktiskt jävligt bra. Så han är på bäst. Kane måste jag säga är... där. Mbappe är GOAT definitivt. Det måste jag säga med Lewandowski också. Alla de är alltså GOAT. Och förlåt, ni kommer alla med, men jag ändrar det där. Ronaldo är också en GOAT. Mané tycker jag är faktiskt bättre än... Vet du det, alla... Han är faktiskt bättre än... Vad, Hazard. Hazard just nu är inte så bra, men... Hazard var bättre än sån då. Neymar, han var fan fenomenal. Förut. Van Dijk, definitivt. GOAT, alltså. Sen Rafael Varane. Han var väldigt bra.
Så jag tänker sätta honom på So Good. Och det var tailist nummer ett. Jag kommer faktiskt göra en annan tailist i samma video. Så ja, var beredda för den kommer snart. Vi är tillbaka här och jag tänker fortsätta med fotbollstemat som är med fotbollslag, så här om de är bra eller inte. Och sen, the club of your heart, big like, small like, totally neutral, med small dislike, big dislike, absolut. Och det är från i år. Och vi börjar med Borussia Dortmund. Som jag måste säga är... Så ja, de är väl helt okej, alltså jag gillar dem inte så mycket. Sen är Inter som faktiskt är... Jag gillar dem ganska mycket. Man säger med den här... Brighton... Big deal, ja. Madrid... Disgusting. Kön, jag vet... Alltså... Alltså, mest är liksom där. Okej, okay, mest såhär ogillat ditåt. Mest gillat är Sporting. Jag har inte sett något emot dem. Jag har inte heller något emot det varje dag. Men jag har nog. Celtic har inte något emot det med. Copa Juniors. Vet inte så mycket om dem. Atletico. Jag gillar inte dem så mycket. Mallorca. Ja, men. Porto Alves. Det är många som kommer vara här. Så. Jag tror jag kommer ändra det här till I don't care. Ja, det här var I don't care. De här som också är på I don't care. Det här också. Porto. Mäh. Ändå. Schalke. Juventus. Neutralt alltså. Liverpool. City. Gillar jag inte. United. Okej. Det här är det. I don't care alltså. Betis. Med Sevilla. Med Benfica. Neutrala alltså. Napoli också neutrala. Lazio. Alltså jag är lite med. Arsenal. Också Chelsea. Jag gör dem lite alltså. Tottenham. Newcastle. Med Leicester. Och helt AC Milan, jag är inte ens på dem. Där Roma är också med. Paris däremot, jag gillar dem så mycket. Jag är med på i franska regeln. Sen är Lyon. Alltså helt ärligt, de är ganska neutrala. Leipzig, ja, jag har inte något emot dem. Real Sociedad, det är helt ärligt bara. Bayern München. Jag gör ändå de mest. Det här. Ingen av det här. Valencia. Bara. Mäh. Så en bit om det är Valencia. Villarreal är också helt ärligt bara neutrala. Celta Vigo, jag vet typ alla de här heter. De här, och sen Solna tror jag, ingen aning om de kär. De här behöver inte hålla om. Bryr mig inte.
Och sen är det alltid jag West Ham. Men inte neutrala, de är faktiskt small like. Och det där var min lista för det här. Det gick ganska snabbt också. Så jag kommer gå igenom det lugnt och stilla. The club of my heart är såklart Liverpool. Kommentera ner om du kan eller inte du kan. Vilket är ditt favorit lag är. Eller vet du, skicka sms om du har mitt nummer. Om du vet min sanna identitet. Och bara så vet du, Facebook kommer i sommar tror jag. Om jag är redo så vet du, stay tuned för det. Och big like är ju Bayern München som jag gillar mest. Barcelona som jag gillar mest på att ändra det. Bayern München på 2, Inter på 3 och PSG på 4. Gillar lite så är det Dortmund, Leipzig och West Ham. Och bara helt neutrala för mig är Juventus, Benfica, Napoli, Arsenal, Tottenham, Leicester, Chelsea, Milan, Lyon, Villarreal och Sociedad. Och med är Marseille, Celtic, Valencia, Porto, Schalke, Betis, Sevilla, Lazio, Newcastle, Roma, Eibar och Atletico Bilbao. Och jag bryr mig inte. Sporting Portugal, Brighton, Mallorca, Deportivo Alaves, någonting. De la Cuna, bla bla, Köln, Copa Juniors, St. Paul, det som Maradona spelade i, Celta Vigo, Os, Cades, någonting och Real Racing Club, Santander. Förlåt om ni där som kollar hejar på något av de här spanska lagen eller något som är, då ber jag om ursäkt. Men då ber jag inte som ursäkt. Och sen blir det, jag gillar inte Atletico eller inte Manchester City. Och de diskussionerna, minst diskussionerna är nog Osasuna, och sen och United är ju helt ute och cyklar. De kan inte dansa, de kan inte spela fotboll som riktiga proffs. Det kan de inte. Ja, men det var det för den här. Om jag hittar någon detaljist så kanske det kommer i den här videon. Om den videon, förlåt om den videon blir lång, men jag ska kolla runt. Så vi ses snart. Det här blir nog den sista, vet du det, tajlisten som jag gör. För den här videon är den 12 minuter lång. Och vet du det, ja, så nu ska vi köra. Som är vet du det, och jag ska bara skriva upp det här. Så nu börjar vi, så vi har amazing, vi har very good, good, meh, boring, nerplit, som är jag. Och det första är, varför finns det, ja det finns vidare, lite samma avvisning, så jag kommer liksom bara lägga dem på samma ställe antar jag. Så nu, wow, så nu kör vi! Först bit är Lego Batman The Video Game. Det var så länge sedan, men det var bra, fan. Och ni kommer fatta, jag lägger dem på samma ställe. Indiana Jones 2 har aldrig spelat igen. Tror jag. Harry Potter är väl, alltså, det är väl kul, men alltså, inte bättre än Batman, alltså. Fasen inte. Star Wars 3 har inte spelat. Det här var faktiskt bra. Pirates of the Caribbean. Jag var länge sedan spelade, men det var bra. Och runt de här vita rutorna.
Dark Trilogy, aldrig spelat. Harry Potter här. Det var väl bättre än 1-4. Batman 2, alltså det var så länge sedan, men det här var faktiskt väldigt bra. Det är den får tyvärr har jag aldrig spelat här. Lego City var också ett väldigt bra spel. Oj, det här är ett annat. Det här har jag aldrig spelat. Frågan om det där, alltså jag tar det som att det där är samma. Man har aldrig spelat och vill inte spela det här. Alltså helt jävla bra. Jag ligger med på samma fall att det är typ som förra som. Ja. Men det är nog med. Hobbit tyvärr aldrig spelat. Och liksom, alltså, jag är högst upp i det som jag vill spela men har aldrig spelat. Så de. Ja. Har aldrig spelat men vill ganska gärna spela det. Jo, jag spelade bara på den. Det borde ju. Och det var bra. Det var ett bra spel. Jag har spelat det här. Och det var. Och det här är ett bra spel alltså. Det är ett bra spel. Bara lite men alltså. Jag tror jag aldrig haft det. Eller spelat hela spelet. Så tyvärr måste jag lägga den här lite. Lägre ner. Det här har jag inte spelat. Och vi har inte spelat. Dimension har aldrig spelat. Vendius, jag har inte klarat ut det. Men det är väldigt bra. Det är bättre än. Det är inte bättre med att. Jo, nästan. Jag måste väl få. Jag kanske kommer att fixa det något senare. Och det här är jag. Alltså jag kan bara säga. Jag spelar på iPad. Jag har inte kunnat klara på iPad. Så jag får fan göra det. Alltså jag har inte spelat hela. Men jag kommer kunna göra det. Det här var faktiskt ett bra spel. Det här är väldigt bra spel. Men jag har inte spelat. Det här är fasiken amazing. Sorry Oliver om du kollar. Vet du att jag inte har lagt DC. Men DC är också väldigt tyckt upp för mig. Det är där bredvid Marvel. Det här. Det här har jag inte spelat. Och nu kommer Skywalker Saga. Jag har inte klart ut det, men det är ändå etta på Amazing. Oj, vilken twist. Alltså, många säger att det är så, wow, det är jättebra. Men alltså, det är inte så bra. Jag bara, hur är det bra? Det är bra. Banne mig. Jag börjar bli konstig. Och bli taggad på det också här. Och Indiana Jones. Jag har spelat det. Ja, det var nog ganska bra. Bara så länge sedan. Så jag hade fått. Och det var allt. Hörrni, tack så sjukt mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att slå på den här gillaknappen. Prenumerera. Och dela videon gärna. Ja, men i alla fall. Jag glömde vad jag ska, men. Det är inspiration från en youtuber som gjorde det här inte för ganska länge sedan, tror jag. Eller fortfarande, alltså det är, ja. Och kolla in Oliver Ekman, han gjorde en tierlist på DC-filmer och Marvel-filmer. Kolla in hans videos. Kolla in, vet du det, hans, vet du det,
kanal. Den är han är jättebra. Vet du det? Ja, det var allt för den här videon. Ha det så bra. Tack för att ni har kollat. Och vi ses. Ha det så jättebra. Hej då! Förresten, Lego Mario Super 1 och Lego DC Super Lego DC Villains är på delad andra plats efter Skywalker Saga.